båten igår! Bra! Vi fick på masten klockan 5! Har du feber? Nej, svullen i halsen bara! Härligt väder! Fick du tag på plektrum? Ja då! Jag tog för varmt på mig! Kör vi samma program? Ja! Händer var försenad i morse! Igen! Vem håller i bössan? Det är Arnes tur! Jag fick ta cykeln! Tänk att de inte kan få någon ordning på det där! 1, 2, 3, 4! Han har öppnat pärleporten så att jag kan komma in. Hemlösa trubadurer. Som tigger sig fram i livet. Super och svälter och dör i förtid. Vilket liv! Ja, fruktansvärt. Det är synd om människorna. Ja, mycket. Och dyrt.